så är det ju framförallt nu din nya tredje skiva. Ja. På din, liksom, din andra karriär det här kan man säga, va? Som du har inlett under 90-talet, är det inte så? Eller en tredje? Hade du någon emellan Repebarn och Olle Ljungström? Ja, jag hade väl en annan yrkeskarriär. Jag var ju copywriter på reklambyrå i några år. Jag har haft massor med små karriärer. Men det är den här nu som din andra musikerkarriär i alla fall. Det måste man, ja, det kan man säga. Det kan man gott och väl kalla det för. Om man tänker nu på din tredje platta, Tack. Så jämför med Olle och med... Alltså Olle Ljungström-skivan, den självbetitlade, och så Världens räddaste man. Så har du bytt producent och det hörs. Ja. Du visste att det skulle betyda mycket. Ja, det visste jag. Det var ju så att säga anledningen också. Inte för att jag har någonting... något emot de två första skivorna eller den producenten. Men däremot så var jag sugen på... Det skulle låta annorlunda, helt enkelt. För den är poppigare. Alltså den känns mera så där. Det är inte mainstream, för det syns så här, men den är mer direkt på något sätt, va? Och mer inte kommersiell. Så... Ja, är det inte? Ja, letar efter ord, där har jag. Ja. Jag menar, det är att den är fråga, det är det, att den är mer kommersiell. Ja. Du vill bli göra mer kommersiell platta, mer lättillgänglig och mer radiovänlig, eller? Nej, mer radiovänlig, för jag har aldrig haft något problem med att bli spelad i radio, men lättillgänglig tycker jag på något sätt att jag vill vara, mm. va? För att... Jag tycker ju för sig då kanske inte att de andra skivorna här är särskilt svårt tillgängliga, men det beror kanske på att mina referenser är lite annorlunda, jag vet inte. Men jag tycker den här är ju... Vi har ju valt att skriva låtar som är betydligt mer upphängda, precis som poplåtar ska vara. Och förra skivan så hade vi tog ett beslut att vi ska sitta ner och spela. Vi ska vara tillbakalutade och koncentrerade. Den här gången så tog vi ett beslut att vi ska stå upp. Kanske inte så som konstnärliga grepp, så vet jag inte om det är så vanligt. Men vi tyckte det. Så nästa platta så kommer du ha schäslonger. Du kommer att ligga ner och lura. Ja, det är inte. I vår media- och kändisvärld känner jag det som. Är det så? Ja, lite grann. Du är trött på magnetorna och framförallt politiskt korrekta och trivseldefekter. Det är väldigt... Ja. Vad är det du har upplevt som är trist? Jag tycker att det... Det dyker upp nu, alltså med utbudet, där är ju även TV5. Femman, inte så att TV5, vi får inte hitta TV5. Just så, herregud. Ja. Femman, får vi höra nu då? Brott, ge mig en liten känga nu för att höra. Ja, femman. Nej, jag ska inte göra det, absolut inte. Det är snarare bara så, det finns ett enormt utbud och det finns då med andra ord också ett möjligheter för massor med människor som kanske inte... Så här vd-tjejer som må vara hur duktiga på att vara vd-tjejer som helst, men att när de blir programledare och när det ska och de uttalar sig om Bosnien och sådana saker, ja. jag tycker man ska ställa lite andra krav på sådana som ska vara kändisar. Men det här är väl lite Andy Warhols gamla tanke där, ja. Att nu är alla kändisar i 15 minuter. Men de får mer än 15 minuter då? TV4s hallåflicka eller? De får ju det. Men sen så, jag tycker, det kanske, Agnetorna kanske får lite oförtjänt statuera exempel för... Men, alltså vad jag tycker är ganska, kanske egentligen skrämmande, det är ju att... om man tittar på, om du frågar en 17-åring vad han vill, eller han eller hon vill bli... Det är inte en jävel som vill bli tandläkare eller något sånt där, utan det är programledare på ZTV. Knässet, och jag, då kände jag att det var ju, det är nästan som en... Där sitter vi och tycker om lågt och högt utan att... Men jag tycker hela formen var perfekt. För det är precis... Alltså det här var ju ett krogbord utan sprit på något sätt som vi satt kring. Och det var inga som kom med liksom... Jo, men hörni ni, så här är det. Nu har vi kommit till slut. Olles förslag här var nog bäst. Sofia, håll käften eller något sånt där. Utan att det var ju bara våra åsikter på totalt
ämnen som vi var helt oförberedda på. Och det tycker jag någonstans då i min härliga beskäftighet är helt okej. Men alltså, jag tycker inte att Mona i Rederiet, nu är det för sig, eller någon sån här människa. Jag tycker inte de ska prata om vad som helst. Jag tycker de kan liksom hålla sig till sitt på något sätt. Åsiktsfascisten Ljungströmmar. Du sa just det här om att agnetorna då som kan uttas om vad som helst, och just att man frågar någon förbundskapten då, till exempel om kvinnliga präster eller något annat viktigt sådär. Ja. Det här programmet var ju om trivialiteter som ändå upphöjt till världsfrågor på något sätt. Det hade en charm och någon slags fin balansgång där, var det så? Jo, ja, det tycker jag. Jag såg fram emot den där samtalen. Det var trevligt att åka dit. Men på något sätt så är det ju, jag tror också följer man programmet så lär man känna att jaha, nu är Sofia, hon det ska nog till, dra till någonting med sex där och inga trosor på sig på, ja, och sådär. Och sen så är Eva lite politiskt korrekt, får man väl lov att säga, tycker. Och sen så, jag vet inte vad jag riktigt representerar, men jag tror att man lär känna de här figurerna, så blir det kanske. Och sen så tror jag dessutom att ingen var speciellt så jäkla fiffig, utan man kan sitta framför tvn och liksom, nej men hallå, får jag komma med min åsikt här? Och det är ju ganska ett sånt program som är så engagerande. Det här vet jag för. Så känns ju hela andan mycket friskare. Robin Hood idag har lika friska tag och tuggar toy som jag. Bli frisk i mun med toy. Rätta raden denna vecka. 6, 7, 8. Nu när du inte längre kan lita på att statens pension räcker, 22. Får du själv investera i en trygg ålderdom. En hundralapp i månaden kan faktiskt räcka om du börjar i tid. Enligt den första prognosen finns 9000 rätta rader som vara får 42 kronor och 50 öre. Enklare att pensionsspara i Sparbanken. I mitt jobb blir man ofta lite smutsig. Därför använder jag nya Ajax Lemon. Du kan alltid lita på Ajax. Tvättmedlet som har en friskhet från citron. Nya Ajax Lemon, rent tvätt, frisk doft. Nya Palmoliv dusch och kräm kombinerar ingredienser som är milt rengörande och fuktighetsbevarande, så din hud känns oemotståndligt mjuk. Nya Palmoliv dusch och kräm, the gentle touch. Nu. Hur fan kör du, gubbjävel? Ska den jäveln komma och säga det? Det går. Hur fan skulle jag ha tid med det? Vad är det för fan? Jag sätter på, ja. Nej, för fan, inga fruntim. Ska jag koka till dig med? Jävla fyllo. Här ska jävlar bli min ballongstång badas! Fy fan. Svensk film på femman. Badarna på lördag klockan 6. Hästar, tycker du om det? Ja, det gör jag. Jag rider så fort jag kan, eller vad säger man. Så fort du kan? Ja. Jag har en kompis som har en gård uppe i Uppsala som jag brukar åka till och brukar vi babbla och rida och sådär. Prata om livets väsentlighet, det är som i knässet. Ja, vi brukar hålla en lägre nivå. Grabbnivå. Om vi går tillbaka då till ett annat, ett grabbgäng. Om vi tar till exempel låt oss ta Reeperbahn. Nu går vi tillbaka till historien här. Det var när jag själv, som du vet, höll på. Vi träffades.
backstage ibland. Mm. Reeperbahn var ett gäng som till viss del var från Vaxholm, men det är en sanning att du är inte Vaxholm egentligen, alltså. Så är det, eller hur? Nej, jag tycker inte att jag kan kalla mig för det. Men Reeperbahn var ett band som var både älskat och hatat i Stockholm, var det så? Ja, det tycker jag man kan säga. Ett rockband med attityd och med lite, inte chaser skulle inte kalla kanske, men det gällde ändå att se rätt ut så där på den tiden. Det var inte ett rent punkband, fast det kom ju den vågen där, var det inte så? Nya vågen där, va? Nej, men det stämmer. Ja. Och Tom Verlaine var en av förebilderna förstås. Mm. Vi var väl lite mer intresserade av New York-punken som inte var så mycket säkerhetssnåls dominerad. Utan mer, och så kanske, sen var vi ju också, får man ju lov att säga, lite, vi satt ju en heder i att vara lite annorlunda och udda. Och sen så spelade, och framförallt, eller alltså, där kan man ju, det kan ju vara någon typ av snobbism, men jag tyckte, som television till exempel, konstmusik fast ändå rockmusik. Lite intellektuell ton. Ja, vi försökte vara, vi var lite intellektuella vi, alla andra gnällde i Disbänks realistisk anda, medan vi försökte vara lite mer. Livet, mina damer och herrar, handlar inte om hur många våningar i huset du bor i. Det var mycket, jag har aldrig fått säga förut. Om det finns plats för att väljas. Dina texter då, det är ju lite spännande. De är ju små betraktelser över tillvaron, sedda ur Olle Ljungströms ögon. Och hur ska man ta sig till dem? Är det någon svåra tolkningar eller kan man hitta något djup i dem? Så där, är det bara små betraktelser eller hur skriver du? Det är ju, jag svarar ja på alla dina påståenden. De är inte så svåra, det är de inte. Nej. Det är inget, utan min tanke är att det ska vara lätt. Och jag tror att om man, som med allt annat, om man bemöter det, utgångsläget att det här är nog något klurigt, undrar vad han menar här, och det tror jag att jag kanske den stämpeln då har funnits, för Reeperbahn var ju så, vi sökte ju oss typ, alltså, sökte ju obegripligheter, men så är det inte nu, utan jag har väl försökt bara kanske förenkla och renodla språket och försöka undvika kanske hela den här. Det finns någon sån här naturlyrisk klysch poppoesi, eller vad säger, poplyrik, som jag hoppas att jag inte använder mig för ofta av. Utan jag tycker att man kan vara ganska rak i vissa lägen, och så kan man försöka, jag vet inte vad man ska säga. Jag tycker nog att det bästa är ju om folk känner någonting inför det, och det jag skriver och det som tycker att, aha, vad klokt Olle, vad klokt av honom att tänka sådär. Det var lite vilda år med Reeperbahn. Det är livet, det är ju inget att hymla om, att det är ett liv liksom av både sprit, droger och liksom sex, drugs and rock'n'roll, va, som Ian Dury sa. Det är ju så i rock'n'roll-branschen, eller i huvudtaget i konstnärsvärlden och i den här konstnärliga yrkena. Ja, ja. Men nu är du som sagt, nu är du mer som står både mogen och har upplevt det mesta. Är det nästa steg i att på något sätt vara bli en familjefars också? Skulle du kunna göra någonting ytterligare till ditt skapande, tror du, att det skulle ju med största sannolikhet påverka mitt, det som jag gör på massor med olika sätt. Om det blir en liten familj. Mm. Sådär. Jag har inte riktigt hunnit tänka på det. Eller alltså, mer än att ibland kan jag tycka att ungar är ett gissel. Varför kan de inte födas som välartikulerade 25-åringar?
Nej, det är så tänker jag aldrig förresten. Det kommer jag på nu. Om det fanns tid att stoppa tiden så drack jag sprit och njöt av friden. Att få veta. Hur är det att gå och åka på turné? Alltså, du har inte heller tröttnat på efter alla år sådär. Men du... Det tröttnade jag ju på när vi förra gången så att säga. Men nu tycker jag att det är kul för nu för det första ser det allting är bättre skött helt enkelt. Sen är det faktiskt mycket, mycket roligare att spela med det här bandet än vad det var mot slutet tillsammans med det. Ja. Jag la ju ner det för att jag tyckte att... Ja, bland annat för att jag tyckte att vi gjorde någonting som var kul längre. Jag tyckte inte att det var kul och skrev ju allting på plattan. Ja. Ja, faktiskt. Det är ju lite beroende på var man kommer också. Det blir som sagt vad jag... Stockholm och Göteborg och Malmö, där har jag väl den mest brokiga publiken. Och sen har jag väl kanske den största publiken också. Än så länge hoppas jag. Men att, då är det är väldigt svårt att sätta fingret på. Det finns ingen Olle Ljungström-uniform som man kan sätta på sig och vara, tror jag. Det här med Olle Ljungström-uniformen, det här med att vara nu... Vi pratade lite om det förut också, men funderar du på det? För du verkar vara en man som funderar mycket, det vet jag att du gör. Funderar du på just din situation du har blivit nu ändå? Att du, nu är du musiker igen och lite i ropet och sådär. Ja. Hur känns det? Ja, det... Är det trevligt? Ja. Enbart trevligt? Nej, det är väl kanske inte enbart trevligt. Men det är det bästa jag kan tänka mig just nu. Så att det... Men du hade en mellankarriär här som copywriter och allt. Du har gjort lite annat emellan. Ja. Det var också kul. Det på något sätt ser det ju så att det är mellan 20 och 35 eller något sånt där. Som man ändå kan, då kan man ju chansa rätt åt alla håll. Liksom. Sen bör man väl, om inte annat för egen skull, att kanske hitta någon linje i alla fall. Nya plattan måste vara väldigt kul när den äntligen har kommit och fått... bra recensioner och det är turné på gång sådär, men vad händer om säg om 3 år? Vad tror du gör? Jag tror att jag då är på turné för vad ska vi säga min nästa skiva hoppas jag. Ja. Ja. Och möter återigen ytterligare några unga som har blivit 18 år 3 år senare. Ska man kanske inte ställa för höga förhoppningar på det. Men det hoppas jag ju verkligen. Det vore ju, så att säga, det vore ju skönt att... Jag tycker att rent fysiskt åldras stör mig inte allt för mycket. Jo, det gör det i och för sig. Det är ibland som märker man att det gör... Man kan få ont helt plötsligt på olika ställen. Så. Det är inget kul.